någonting av värdegrunden eller en kommunikativ förmåga. Ah. Och så gjorde vi några lappar som vi satte upp som nästan som en sol och runt ett hjärta. Ja, så skrev vi värdegrundsaker och så fick vi en sån. Jättefin. Och så skulle vi sätta upp dem på väggen och så skulle man sätta upp den som en sol kanske. Mm. Så att man fick lappar som man satte upp sådär. Det här är hjärtat och det står för att man ska vara snäll och så. Och då så skulle vi skriva massor med saker som en bra kompis skulle vara. Skulle man fästa dem här runt de här hjärtarna. Här står det alla ska vara snälla. Och här står det vänlig. Ja, och det är ju väldigt att man ska vara snäll och så. Våran värdegrund, växthusets värdegrund. Varje elev fick läsa igenom, vi läste högt tillsammans först. Och sen så fick de diskutera om de ord som används i värdegrunden. Och även de förmågoord som används i läroplanen. Och sen så fick de en remsa var och ett hjärta var i varje grupp. Och så fick de skriva ner då vilka ord de tyckte var viktiga. Och utgångspunkten var hur man är en bra kompis. Så alla ord som finns här har med kompis och samarbete och andra saker att göra. Har ni märkt någonting efteråt att det har påverkat barnen? Ja, lite grann. De pratar mycket om det. Någonting de fastnade för redan från första början på uppstartsdagen, det var ju den här. Att göra sitt bästa. Det pratar de ofta om när de sitter och jobbar tillsammans. Hjälpa till, den nämns ofta. Och trösta, den vill de ha med. Det första vi gjorde var att prata om barnkonventionen utifrån värdegrunden. Just för att vi tyckte att det är viktigt det där hur barn ska få leva. Och de hade jättemycket kloka idéer. De fick ett litet häfte om barnkonventionen med alla artiklarna och alltihopa. Så satte de sig och skrev och pratade och diskuterade. Sen fick de också redovisa för klassen sen. Så alla har varit med, alla har varit delaktiga. Och det känns som det är väldigt bra saker faktiskt. Det känns, ja. Det är bra, det är fint, det är mycket kloka idéer. Då fick de sen redovisa inför alla. Och det som är så härligt då är att då kan man gå in på den kommunikativa förmågan, elefanten, och tala om för eleverna att det här är faktiskt vad ni gör nu. Så ni pekade på tavlan och berättade? Ja, precis. I barnkonventionen då pekade vi mycket på den här. Att man har rätt att tycka och tänka som man vill. Ingen ska tala om någonting annat för en. Och samtala gör de ju förstås i grupperna och diskuterar. Men just det där att vi klarar av att stå framför, då tränar vi ju på våra redovisningsförmågor och redogöra. De är väldigt duktiga. Schyssta mot varandra. Har du märkt någon skillnad verkligen efter? Ja. Kan du ge något exempel? Ja, som killarna i vår klass brukade kasta kottar på oss, men nu gör de inte det. Har du slutat? Ja, slutat. Hur gick det till? Jag vet faktiskt inte. Var det efter de här orden? Ja, efter att har gått fram och frågat ifall vi ska leka. Och så har jag frågat ifall vi ska leka och så. Till exempel Sina brukar har jag börjat bli bra kompis med nu. Men är det så att, tycker ni, alltså hjälper det att man pratar om såna här saker i skolan? Ja, det tycker vi. Hjälper det på något sätt i skolan? Ja, ja, lite grann. Mm. Hur då? Ge något exempel. Ja, det har till exempel... Många har blivit schysstare och de har blivit
De har gjort snälla saker. Ja. Stämmer det? Ja. Det är lysande.